Halleluja! Då fortsätter vi här med lärjungaskap. Och någonting som är väldigt viktigt är nämligen att ta upp sitt kors varje dag. Halleluja! Vi har pratat om helgelse, har vi pratat om här är ju egentligen ännu mer helgelse, att ta upp sitt kors varje dag. Det handlar faktiskt om att vi låter vårt kött bli korsfäst varje dag. Du och jag behöver korsfästa vårt egna kött och se oss själva så som korsfästa med Kristus Jesus och döda ifrån denna världen och denna världens behov och begär. Halleluja! För då blir det mycket lättare för oss att vandra med Jesus. Och Jesus säger själv i Matteus 10:38, den som inte tar sitt kors är inte värdig. Så tar du inte ditt kors upp varje dag så är du inte ens värdig att kalla dig som en lärjunge. Jesus säger till mig, du kan inte vara min lärjunge utan att ta upp ditt kors. Och Johannes 1:7-10 säger ju det här, påstår vi oss vara utan synd är vi lögnare. För det är hans blod som rensar. Amen. Så vi är syndfulla. Därför behöver vi korsfästa vårt kött varje dag. Vi behöver hans rening i hans blod varje dag. Halleluja. Det finns ingenting som heter en gång frälst, alltid frälst. Vi behöver nästan bli frälst varje dag. Halleluja. Amen. Och ordspråksboken säger så här, 29, vem är fri från synd? Ingen. Och i andra krönikeboken 15:4 säger, det omvände sig och Gud lät sig finnas. Amen. I omvändelsen möter vi Gud. Halleluja. Det är han som är trofast, inte vi. Och han förlåter våra synder. Vadå? När vi omvänder oss. När vi omvänder oss. Så i omvändelsen, där finns Gud. Vill du ha ett möte med Gud så får du det i omvändelsen. Halleluja. Och i Uppenbarelseboken 3:5 säger, den som inte har smutsat ner sig utan tvättat sina kläder rena. Den som inte har smutsat ner sig med den här världens omsorger och synder och begär. Det handlar inte bara om synder och begär utan också omsorger, världsliga ting. Utan istället måste man, som han säger i Markus 8:34, förneka sig själv och ta sitt kors och följa Jesus. Det är mäktigt. Det är mäktigt. Ta ditt kors. Förneka dig sig själv. Jaget behöver också korsfästas. En del människor har ett väldigt starkt jag. Det tar ett tag innan det liksom kan komma på rätt ställe. Halleluja. Men det handlar om att förneka mig själv. Det har det samma med att säga att inte ha för höga tankar om sig själv. Eller jag ska minsann ha det så som jag vill ha det. Amen. Ja, men jag tycker att vi ska göra så här. Då gör vi så. Oavsett vad någon annan säger sen så spelar det ingen roll, för jag tycker. Och jag tycker, då blir det så. Och är det fel så tycker jag det. Och så säger, går det totalt tokigt alltsammans, vet du vad man säger då? Ja, men det var inte jag. Det var han. Det var den.
Då har man genast en syndabock som är den skyldige. Men vem var det som sa att jag har bestämt? Det var väl du? Det där själviska jaget som alltid ska ha rätt, som alltid ska bestämma, som alltid ska ha sin vilja, oavsett vad omgivningen måste offra. Det spelar ingen roll, bara jag får min vilja igenom. Så bryr jag mig inte om att du måste avboka, att du måste göra det och du måste ändra på någonting. Det spelar ingen roll, för jag vill göra det här. Det där själviska jaget, det måste vi faktiskt lägga under vår egna fot och få korsfästat på korset. Halleluja. Det är mycket därför vi har mycket konflikter i våra kyrkor. Därför att folk inte korsfäster sina jag. Det skapar konflikter. Jag, mig och mitt. Den oheliga alliansen mot Gud. Därför säger Jesus, förneka sig själv, ta sitt kors och följa Jesus. Amen. För du tar inte korset om du inte kan förneka dig själv. För det är en stor förnekelse att bli korsfäst. Lukas 14:27. Den som inte bär sitt kors kan inte vara min lärjunge. Så vill du vara en lärjunge så måste du alltså bära korset. Och det handlar om ett liv i omvändelse. Dagligen. Det handlar om att erkänna sin litenhet dagligen. Halleluja. Och ta det där jaget i hornen och såga av hornen. Halleluja. Och Lukas 9:23, om någon vill följa mig, förneka sig själv och dagligen ta upp sitt kors. Halleluja. Vi återkommer till det hela tiden. Dagligen. Det är en process du och jag måste gå igenom varje dag. Helgelsen är inte bara en sak vi gör en gång. Helgelsen och att bära Jesu kors, det är någonting vi gör varje dag. Och då är det inte ett kors som är ett smycke runt halsen, utan det handlar om att bära ett själsligt och andligt kors. Halleluja. Som handlar om att bli korsfäst med Jesus varje dag. Halleluja. Amen. Börja bekänna oss att vara korsfästa med honom. Och att ta sitt kors är ett liv i lydnad. Jesus säger i Johannes 6:38, inte min vilja utan han som har sänt mig. Kolosserbrevet 1:9-10, att förstå hans vilja och leva värdiga honom. Att du i ditt liv representerar Gud. Det är helgelsen på djupet. Halleluja. Psaltaren 40:9. Att göra din vilja, alltså Guds vilja, är min lust och din lag mitt hjärta. Halleluja. Det är som Johannes skriver, därför, han talar om Jesus och säger, därför att han är ren så vill vi vara rena. Den lust, den längtan
att vara ren. Därför att han är ren. Inte för att jag ska få några kyrkliga poäng och liksom stiga lite på den religiösa karriärstegen. Nej, handlar om att vara värdiga honom. Halleluja. Filipperbrevet 2:13 säger: Gud verkar i både vilja och gärning så att ni lyser som stjärnor. Halleluja. Så Gud, han verkar i dig och mig genom vår vilja och genom gärning. Halleluja. Så därför så behöver vi leva i omvändelsen och i ljuset. Då varnar Jesus i Lukas 11:35 att ljuset i dig är mörker. Att det inte är uppriktigt, sant. Att det bara är en yttre fasad. Och så säger han, och att du inte har del i mörkret. Ta inte del av mörkret. Halleluja. Och i Efesierbrevet 5:8 och 8-11. Ni var i mörker. Vi var i mörker, men nu blivit ljus. Halleluja. Och framförallt, 1 Johannes, hans blod renar från all synd. Om vi bekänner våra synder. Och det har att leva i ljuset. Ljuset är att leva i sanningen. Johannes 3:21 säger, den som lever i sanningen vill komma till ljuset. Ljuset och sanningen hör ihop. Amen. Det är som Gud, han kan inte ljuga, därför att i honom finns det bara ljus. Halleluja. Om det finns ljus så kan du inte ljuga. För då vill ju alla se att du ljuger. Det är väldigt oförståndigt att ljuga om alla kan se sanningen. Då är det du som vill stå där till åtlöje. Amen. Ljuset avslöjar mörkret. Och där det inget mörker är, där är det ljus. Och då kan vi se. Paulus säger, vandra i ljuset. Och avslöja istället mörkret. Halleluja. Avslöja mörkret. Och när vi då talar om att ta upp sitt kors varje dag, så kan vi också se på vad Jesus gjorde för dig och mig på korset. Kolosserbrevet 2:13 så kan vi läsa, och till vers 15. Vi var döda, men nu levande med Kristus. Vi var döda, men nu levande med Kristus. Och våra synder fastspikade på korset. Våra synder har blivit fastspikade på korset. Halleluja. Och Efesierbrevet 2:1-6 säger, vi var döda, men vad då, gjordes levande med honom och satta i det himmelska. Gud nöjde sig inte med att bara göra dig fri från din synd. Han lät dig bli på nytt född så att du kunde få del av det himmelska. Halleluja. Och Romarbrevet 5:6 säger, vi har fått försoning genom hans död på korset. Halleluja, det finns försoning genom hans död på korset. Han försonade oss med Gud. Halleluja, för innan det, på grund av Adam, så hade vi ingen försoning med Gud. Men genom Jesus Kristus död på korset så fick vi försoning. Och inte nog med det, 1 Peter 2:23-24, han bar våra synder och sjukdomar, gjorde oss levande för rättfärdigheten av vår själs herde och
och är vår själs herde och vårdare. Amen, inte bara herde utan vårdare. Han har omsorg om din och min själ så att vi ska nå frälsningens mål. Halleluja, han vill leda oss som en god herde, men han vårdar oss också. För vi är, många av oss är sårade. Har varit igenom jobbiga saker. Därför behöver vi också Jesu vårdnad. Han behöver vårda oss som som om vi var en sjukling i sjukhussängen. Halleluja, din själ är sjuk. En del har vi fått de har fått en diagnos att de är sjuka i själen. Många har fått det och får mediciner för att det eventuellt ska hjälpa. Men Bibeln säger att han är vår vårdare. Han vill ta hand om vår själ. Han vill leda vår själ och han vill vårda vår själ. Amen. Varför då? Det är nödvändigt för att vi ska klara oss hela vägen fram till vår frälsningsmål. Vad är frälsningens mål? Att vi kommer ända till himlen. Halleluja. Amen. Och framförallt, vårt kött är korsfäst med honom. Åh, halleluja. Amen. Ditt paket med köttfärs är uppspikat. Ja, för våra liv, de är totalt tilltrasslade som en annan köttfärsdeg. Oj, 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 vilket nystan. Men vårt kött blev alltså korsfäst med honom. Romarbrevet 6:6-7. Vår gamla människa har blivit korsfäst med Kristus. Och vi är frikända. Ho, halleluja. Du är frikänd. Varför då? Därför du är korsfäst. Din gamla människa är spikad upp på korset. Och Galaterbrevet 2:19-20, jag har blivit korsfäst med Kristus för att leva för Gud. Det tycker jag är starkt, vet du. Det är riktigt, jag är korsfäst. Vet du vad, det är någonting du behöver bekänna varje dag. Jag är korsfäst med Kristus Jesus för att tjäna Gud. Halleluja. Amen. Då har du lov att be. Amen. Bekänn det in i ditt liv. Halleluja. Så ska du se vad som kommer att hända. Halleluja. Och Galaterbrevet 5:24. Korsfäst sitt kött med, vadå? Dess lidelser och begär. Amen. Kolosserbrevet 3:9-10, klätt av oss den gamla människan. För den blev ju korsfäst med Jesus. Och så har vi klätt oss in i den nya skapelsen. Det står inte nya människan, det står nya skapelsen. Jag tycker det är väldigt häftigt att det står skapelse. För vi är en skapelse, som troende blev vi en skapelse. Innan var vi en människa, nu blev vi en skapelse. Halleluja, som är till Guds välbehag, till att ära honom, till att använda vårt tält till att upplyfta honom, till att ära honom, till att ge pris till honom. Halleluja. Och framförallt så vi kallade till att dela korsets kraft. Amen. Paulus säger, Första Korinthierbrevet 2:2. Inte predika något annat än Jesus Kristus och honom som korsfäst. Och han har försonat sig med oss genom Jesu död på korset. Det är därför vi ska gå ut och predika. Det är därför vi ska gå ut och dela, vadå? Försoningen. Inte syndaregistret. Eller de 10 budorden. Och slå dig liksom i huvudet på Gud.
eller på människor. Gud slår vi allt möjligt i huvudet ändå. Men han tål det mesta, säger Jesus. Själv säger ju det. Han tål det mesta. Därför han har sån omsorg om oss. Han vill alltid vårt bästa. Han ger inte upp oss förrän vi själva har gett upp allt. Halleluja. Och därför vi har ett nytt förbund i Kristus Jesus. Nådens förbund. Nådatid brukar man tala om. Och det är den tid vi lever i nu, att det finns förlåtelse från synd. Att Gud hatar fortfarande all synd. Han har inte accepterat någon synd ännu och kommer aldrig att göra det heller. Men han älskar varje syndare. Men han älskar inte, men han begär att vi ska ta emot, att som syndare ta emot hans försoning. Halleluja. Han har gjort det redo. För var det så att Gud bara älskade alla och accepterade alla, då behövde inte Jesus dö på något kors. Då var det ju helt onödigt. Men Jesus var tvungen att dö på korset för att betala priset. För att kunna köpa dig fri. För vad Bibeln säger, du som icke-troende är slav under denna världen. Det finns en slavherre som med rättighet äger dig. Och driver dig i syndens slaveri bort från Gud. Men Gud har försonat sig i Kristus Jesus med oss. Och när vi tar emot den så har Jesus betalat priset som gör att djävulen måste släppa dig. När du säger jag vill följa Jesus. Jesus, bli min Herre. Halleluja. Därför är det så viktigt att du och jag går ut och delar korsets kraft. Inte fördömelse, inte lag, inte våra traditioner. Då har vi. Beroende på vilken kyrka du tillhör så har ni någon typ av tradition. Halleluja. Jag kommer ihåg som tonåring, jag gick i baptistkyrkan där hemma i Söderköping. Det fanns en tradition där, man skulle ha en tyst minut med Herren. Och det kan ju en del tycka, det var ju jättejobbigt med en tyst minut. Det blev alldeles tyst. Alla satt knäpptysta. Men vet du, jag tyckte om det. Jag tyckte det var helt... Alltså jag vet inte, jag tyckte det var så skönt den här tysta minuten. Och be bara lite tyst inom sig själv till Herren. Inga Abba Fader och inga halleluja och inga tungotal, ingenting. Bara helt tystnad. Och jag bara älskade det där. Men det var ju en tradition. Jag har liksom inte riktigt hittat det i Bibeln sen. De träffades i övre salen och satt tysta och väntade på Herren. Jag har inte riktigt hittat den. Men även om det var en tradition, även om det inte riktigt står i Bibeln, så upplevde jag mig ändå välsignad av den. Och så kan många av våra traditioner vara. Så vi behöver liksom inte slå ner på allting. Nej, vi måste vara bibliska i allt. Jag tror Gud, han har lite överseende med våra olika påhitt, och det kan ha liksom sin grund också, som egentligen var väldigt heligt. Och faktum är ju att liksom det är ju ett sätt att visa också vördnad inför Gud, att vara tyst. Så vi ska dela korsets kraft med människor. Det är så viktigt. Men också det att vi själva tar upp vårt kors varje dag. Att vi varje dag
korsfäste vårt kött. Att vi varje dag är villiga att förneka oss själva. Att vi varje dag sätter före och vår lust i att göra hans vilja. Och att hans lag är mitt hjärta. Utan hans lag så vill inte mitt hjärta slå. Det är det pulsen i min vandring som en lärjunge. Halleluja. Att följa hans bud. Att göra det han säger att vi ska göra. Att vi tar upp och liksom böjer oss för hans ord. Halleluja. Och framförallt, vi ska gå till all världen och förkunna detta budskap. Halleluja. Och då kommer vi nästan osökt in på vad Jesus sa i Matteus 28 och 18. Gå ut, gör lärjungar, döp dem i Faderns, Sonen och den heliga Andens namn. Och lär dem hålla mina bud. Amen. Gå ut till alla nationer. Gör dem till lärjungar. Det första, gör dem till lärjungar. Döp dem, men lär dem hålla mina bud. Och jag talade om det i en tidigare lektion här. Det handlar inte först och främst. Ja, men de blir ju frälsta i alla fall. Vi har i vår tid väldigt fokus på människor ska bli frälsta. Och sen ska de ner i dopgraven och bli döpta så fort som möjligt. Och sen så är de medlemmar i församlingen och så är det liksom färdigt. En del, jag har träffat så många som har blivit frälsta och döpta och de har inte begripit någonting. Vad det här handlar om. Vad de verkligen har gått igenom. Och sen senare i sin vandring med Jesus upptäcker de vad de har varit igenom. Och då är det en del som säger, jag skulle vilja döpa mig igen. För jag förstod inte första gången varför jag skulle döpas. Men det är ju jättehäftigt. Och jag vill verkligen göra den invigning till Gud. Att jag verkligen menar det. För jag förstod inte det första gången. Och det är det vi måste göra lärjungar och vi måste lära dem vad det handlar om att vara en lärjunge. Inte bara bli medlem av en ny organisation. Många människor har varit medlemmar i olika idrottsklubbar och det ena och det andra. Det har de erfarenhet av klubbverksamhet och föreningsliv och allt vad det nu kan vara. Och så kommer de till kyrkan så tänker de liksom, jaha, det är en annan typ av förening. Och det finns styrelse och det finns ordförande och det ena och det andra. Men jaha, det var ju en trevlig förening. Och de liksom fokuserade på Jesus istället och Gud, en fotboll eller någonting annat sånt där är kul. Så tänker de, ja men det är trevligt, här kan jag också vara med. Så tar det liksom ett tag innan de egentligen fattar vad de egentligen har gått med i. Och Jesus sa inte, gå ut, bygg kyrkor. Han sa inte, bara ni får dem frälsta, använd vilka metoder ni vill, bara de blir frälsta. Det säger han inte heller. Han säger, gå ut, gör lärjungar och lär dem mina bud. Och vad säger Jesus om sina bud? Vad säger Jesus om buden? Det kommer vi också komma till. Men han säger ju faktiskt det. Jag har inte kommit för att upphäva lagen utan för att uppfylla den. Säger han i sin bergspredikan. Jag har inte kommit för att upphäva den. Jag har kommit för att uppfylla den. Och den som bryter lagen och som lär andra att bryta lagen, han är den minsta.
Och i andra stället så säger Jesus att den som liksom går emot Guds vilja kanske gör allting rätt. Ber för sjuka, kastar ut demoner, leder människor till kyrkan och det ena och det andra. Men de följer inte Guds vilja. De är laglösa, säger han. Och laglösa får inte komma in i himlen. Ingen laglös får komma in i himlen. Därför är ju himlen en väldigt trevlig plats att komma till. För där finns det bara laglydiga människor. Och då handlar det inte om Sveriges rikes lagar. Utan det handlar om Guds lagar. Amen. Och det är ju liksom utgångsläget där är ju de 10 budorden. Sen alla dessa levnadsregler som Moses har skrivit. De behöver vi inte följa. För det säger man klart och tydligt i apostlagärningarna. Att det gäller inte hedningarna. Det är levnadsreglerna. De säger inte att lagen inte gäller hedningarna. För både Paulus undervisar ju om lagen till hedningarna. Så att vi måste hitta balansen där. Och så säger man att vi får inte bli lagiska. Ja, men lagiskt, att behandla lagen lagiskt, det är när vi använder Guds ord och dömer varandra. Det är lagiskhet. Bibeln säger döm dig själv. Den dom har du lov att göra. Och hur ska du döma dig själv om du inte tror på lagen? Det är lagen i Guds ord som dömer dig. Nu blev du jobbig. Halleluja, men det är väldigt viktigt att ta med det här. Så gå ut, gör lärjungar, döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn och lär dem hålla mina bud. Och i 1 Johannes 2, 3, 4 säger, när vi håller hans bud visar det att vi känner honom. Så i det att vi håller hans bud så blir det ett kännetecken på att vi känner honom. Och som en Jesu lärjunge så behöver vi känna Jesus. Inte bara springa runt och säga att vi är en Jesu lärjunge och så göra en massa i hans namn. Och så när vi kommer till himlen så säger Jesus, ja, vem är du då? Hur känner vi honom inte? Han känner inte mig heller. Ja, men jag har predikat helt fantastiskt. Jag har skrivit 4-5 bestsellers. Topp 1 på boksäljarlistan. Det är du, Jesus. Nu säger Jesus, sorry, den Bibeln, den boken finns inte i himlen, så den har du hittat på själv. Det kanske är därför det blev en bestsellers. Alltså, vi måste känna honom. Och i det att vi följer hans bud så visar vi att vi känner honom. Och Jesus säger ju i Johannes 15, 7 och 10, bli kvar i mig och mina ord i er förhärligas Fadern och ni förblir i kärleken då ni följer mina bud. Ofta så läser vi bara första där, bli kvar i mina ord. Och så kan ni be om vad som helst och så får ni det. Det är liksom den första delen. Nu hoppar jag över det där, be om vad som helst. Hörde du det? Den som liksom, va? För han säger faktiskt det. Det förhärliga Fadern. Att ni förblir i kärleken då ni följer mina bud. Wow. Den där biten brukar vi utelämna. Vi tycker om ordet. Vi tycker om det, liksom, det låter inte så hårt. Men vet du vad? Ordet och lagen, det är faktiskt samma sak. Det är ingen skillnad egentligen. Halleluja. Och Jesus talar också om det största budet. Och Jesus säger i Matteus, det 22 kapitlet och vers 37.
Älska Gud. Älska varandra. På dessa två vilar hela lagen och profeterna. Och profeterna, där hittar vi alla löftena från Gud. Så man kan säga, hela lagen och löftena vilar på älska Gud, älska varandra. Det vet du, hela första Johannes brev handlar om detta. Om den här versen. Johannes skrev ett helt brev bara på den versen. Om att älska Gud, så vill vi också älska varandra. Han behövde ett helt brev för det. Jesus är liksom mer kortfattad, men rakt på. Jag älskar det. Men på dessa två bud. Och det här att älska varandra, det fick jag lära mig som ung, att det var någonting Jesus kom med. Jesus lärde ut den gyllene regeln till sina lärjungar. Det var liksom någonting Jesus gjorde. Tills jag en dag upptäckte att det står faktiskt i tredje Mosebok 19:18. Det var inte Jesus som hittade på det. Det var Moses. Men Moses fick det ifrån Gud. Och vad var Jesus källa? Gud. Moses källa? Gud. Så varför? Det kommer redan i tredje Mosebok, och då du ska älska din nästa som dig själv. Halleluja! Så till och med Moses, som vi har beskyllt så mycket på att han är varit så lagisk och gjorde det så komplicerat för israeliterna. Men vet du vad? Utan lagen så kunde inte Jesus komma. Utan Moses, utan Israel, så hade ju inte Jesus kunnat komma. Han behövde Israels barn för att bli född bland ett folk som trodde på Gud. Och som hade Guds lagar. För utan det så hade ju inte Jesus kunnat fullborda lagen och blivit vår förlösare. Halleluja. Amen. Och säg också, jag har missat vad jag ska skriva där, men kärleken, den osjälviska kärleken, det är det Bibeln hela tiden talar om när vi talar om kärleken. Förbli i kärleken, Gud är kärlek, så är det den osjälviska kärleken. Du och jag som människa känner snarare till, om jag älskar så ska du älska mig tillbaka. Eller om du älskar mig så ska jag älska dig. Det är liksom med liksom en krok där. Men det är det inte i Gud. En osjälvisk kärlek, det är den som ser det goda. Det är den som vill det bästa. Det är den som är uppoffrande, som är utgivande. Amen. Halleluja. Och det är lagens fullhet. Så fullheten i lagen finner du i den osjälviska kärleken. Halleluja. Så vill du leva i buden, leva i lagen, så gör du det i en osjälvisk kärlek. Omsorg, omtanke till människorna runt omkring dig. Inte till att döma och slå ner. Allt för mycket i våra religiösa kretsar har gjort Guds ord till dom. Har gjort, vi fördömer människor. Och vi missar hela målet med vårt syfte.
att vara troende. Vårt syfte att vara lärjunge. Vårt syfte som lärjunge är inte att vara dömande, utan att presentera Guds försoningsverk i Kristus Jesus. Sen kommer helgelsen och omvändelsen från både den ena och den andra synden som människor dras med. Och en del får dras med det hela livet, men det är liksom, det är en process som påbörjas som heter helgelseprocessen. Och den styrs av Guds lag. För vi måste ju veta vad är det Gud vill. Vad är det som är Guds goda vilja? Då måste vi ju liksom följa Paulus uppskrift. Ge dig själv. Låt dig inte bli, som han skriver i Romarbrevet 12 och 1 och 2 och 3. Låt dig inte bli liksom påverkad av den här världen, utan låt dig bli förvandlad. Halleluja. Och förnyad, och ge dig själv som ett levande offer till Gud. Så att han får rensa dig. Halleluja. Amen. Strö lite salt i de där såren så det gör riktigt ont. Men så läker de också. Amen. Vet du vad, ibland så gör det ont att få läkedom. Människor idag vill liksom bara vara snäll mot mig. Blir liksom... Vet du vad jag brukar göra med min hund hemma? Jag brukar liksom ta mothårs. Och då blir han liksom sådär. Men vet du vad? Det är det Gud behöver göra med dig och mig. Dra handen riktigt hårt mot hårs. Så det gör ont. För vi behöver få rensat upp i våra liv rejält. Amen. Och han gör det av kärlek. Han gör det om omsorg. Han är som en god far. Hebreerbrevet omtalar Gud som en god far. Men han måste låta aga oss. Han måste låta oss få liksom bli renade. Halleluja. Och dessutom det största, att hålla buden. Första Johannes 3, 22-24 säger: vi vet att vi får bönesvar därför att vi håller hans bud och gör efter dem. Wow. Det här är ju så, det är liksom så talande, det är liksom bara rakt på. Det är inga omskrivningar här överhuvudtaget. Därför att vi håller. Vi vet. Vi vet. Att vi får bönesvar. Därför att vi håller hans bud. Och som sagt, Matteus 5:17. Jesus kom inte för att upphäva lagen, utan att uppfylla den. Och efter det så kommer de här verserna om att den som bryter den minsta lilla punkt och dessutom lär ut det till andra, han är inte värdig. Amen. Och vill du komma till himlen så måste du vara bättre än dåtidens fariseer till att hålla den. Och Jesaja 56:67 säger: du ger dem, han talar om främlingarna. Det här i Gamla testamentet så talar om oss. Talar inte om judarna, utan talar ju om oss, för vi är främlingarna. I Gamla testamentet så blev vi presenterade som främlingarna som skulle komma till Gud. Och då talar han om främlingarna, ge dem glädje som vad då håller sabbaten av alla folk och stammar, inte bara judarna, utan alla folk, och svarar deras böner. Halleluja. Det plockar han ju bara en enda punkt av buden då, och sabbaten. Men den är också viktig att hålla. Varför då? Därför att vi ärar, visar vår vördnad inför Gud när vi håller den. Amen. I att hålla sabbaten så visar vi i praktisk handling vår vördnad inför Gud. Och dessutom så mår vi fysiskt bra av att ha en fridag varje vecka. Halleluja.
Och dessutom i femte Mosebok kapitel 5 och vers 10 säger att han ger nåd med tusenden led till den som håller buden. Halleluja! Så det är inte bara du som blev välsignad, utan dina barnbarn, dina barnbarns barn, barnbarn. I tusende led ska vara välsignade, och vadå, under nåden. Halleluja! Är inte det orsak nog till att hålla hans bud? Halleluja! Och vi ska hålla hans bud lätt av den helige ande. Du gör det inte i din kraft. Som jag sa innan, han verkar genom din vilja för att utföra sitt verk i våra liv. I Filipperbrevet 2. Han verkar, inte jag. Det är det som var problemet i Gamla testamentet. Det var att folket skulle göra det i sin egna kraft. Men vi har fått vad då? Den helige ande. Och han vill hjälpa oss att klara det. Han vill uppenbara synden i våra liv. Han vill uppenbara sanningen. Han vill belysa oss i samklang med ordet. Den helige ande verkar alltid i våra liv i samklang med ordet. Du ska inte liksom tänka dig, ja men jag har den helige ande, då ska jag få en alldeles specifik uppenbarelse om min specifika synd. Nej, han arbetar alltid utifrån ordet i våra liv. Därför att ordet är Guds vilja för dig och mig. Halleluja. Och uppenbarelseboken säger så här i den 14 kapitlet 12 och 13, talar om förföljelsen av de troende i den sista tiden. Och då säger han, de behöver vad då? Uthållighet i att bevara Guds bud och tron. Halleluja. Amen. Så till och med uppenbarelseboken talar om att du och jag som en Jesu lärjunge ska bevara buden. Så att vi kan, och att vi ska bevara Guds bud och tron. Det ska vara levande. Och Bibeln talar ju också om när vi får den heliga ande, vad händer då i våra liv? Jo, buden blir skrivna på vårt hjärtats tavla och i vårt sinne. Amen. Det är klart det gäller oss. Det gäller ju oss att följa buden. Varför då? Varför skulle han annars skriva det på vårt hjärtats tavla? Varför skulle han annars skriva det i vårt sinne om det inte gällde oss? Nej, men Jesus har fullbordat allt, så det gäller inte oss. Nu lever vi bara i andens frihet. Halleluja! Halleluja! Vad är det Paulus säger? Använd inte er frihet till att begå synd. Och vet du vad det är när vi bara säger, ja men hans nåd är nog. Och så fortsätter vi som om ingenting hade hänt. Det är precis det som Paulus varnar för. Han varnar för det. Att vi tar vår frihet i den heliga ande så för givet att vi bevisst börjar synda. Och vad är det att synda? Det är att gå emot Guds vilja. Gå emot hans bud. Det är att synda. Inte att bryta Sveriges rikets lag.
Fast det har konsekvenser att bryta Sverige rikets lag också. Det kan kosta pengar. Det kan bli fängelsestraff. Det kan bli både det ena och det andra. Så det ska du också låta bli att göra. För Paulus säger ju faktiskt det. Lev ett liv så att det inte finns något att anklaga dig för. Som ett vittnesbörd för dem som inte är troende. Så vi kan inte bara säga, men jag är kristen så jag behöver inte göra det. Jag är fri från lagen. Jag lever i anden. Halleluja! Nej, men bara det främjar evangeliets sak så är det väl okej att vi liksom inte riktigt följer reglerna. Det främjar ju evangeliets sak. Och människor blir ju frälsta. Allt det där är bara ursäkter. När Guds ord helt klart och tydligt lär oss, gör rätt för dig inför det icke-troende. Så att de vill säga att ja, men han inte bara talar om en god Gud och han säger att han tillhör och blivit frälst. Han gör ju också rätt. Han gör rätt för sig. Han är en god medborgare. Halleluja. Det är också ett vittnesbörd att vara en god medborgare. Vad då? Jag är en god medborgare för att alla så tycker att jag är fin. Nej, jag är en god medborgare för då blir fadern förhärligad. Halleluja! Det är en stor skillnad. Jag blir inte en stor politiker för att jag ska bli någonting. Jag blir en politiker kanske därför att Gud ber mig om att göra det. Men då gör jag det för att ära honom. Halleluja! Du kan komma in på massa olika ställen på olika sätt. Men så länge du bara fortsätter att ära honom för det. Så kan det bli för en välsignelse för dig. Det kan bli en välsignelse för så många andra människor också. Och det kan bli en ögonöppnare för någon. Oj, är hon en troende? Och hon kan göra det. Och så fint hon gör det. Jag skulle gärna vilja veta mer. Vad är det med Jesus? Halleluja. Även om den personen kanske inte pratar om Jesus hela tiden. Men finns där, är där och liksom på så vis får skina som en stjärna i en mörk värld. Amen. Därför att Gud får göra sitt verk igenom oss. Amen. Och det är det som är så underbart. Också som en troende och som Jesu lärjunge. Och det är det som Paulus säger i Romarbrevet 8 kapitlet. Så finns det ingen fördömelse. För dem som vandrar efter anden. Halleluja. Det betyder inte att när jag bryter Guds lag så är det ingen fördömelse. Så jag behöver inte bry mig om det. För hans nåd är ju häftig att ta hand om det. Nej, jag erkänner det. Men det finns ingen fördömelse. Och där är den stora skillnaden mellan det gamla och nya. I det nya förbundet finns det ingen fördömelse. Det finns alltid förlåtelse att få. Det finns alltid nåd att få. Det finns alltid barmhärtighet att få. Är inte det underbart? Halleluja. Amen. Så att hålla ju buden, det har en väldigt stor betydning. Och sist och inte minst, det är ju att lagen i sig frälser inte. Det är Bibeln väldigt noga med. Och den gör ingen rättfärdig heller. Men den hjälper oss att leva ett helgat liv. Invigt till Jesus. Amen. För det är Jesus Kristus. Han har friköpt oss från lagens förbannelse. Halleluja. Och Romarbrevet, anden ger liv. Och köttet är dött genom lagen.
Amen. Vi vet ju i det sjunde kapitlet att köttet opponerar sig. Alltid är emot Guds vilja och Guds lag. Men i den åttonde versen får vi veta att köttet är vad då? Dött. Och det kommer vi tillbaka till. Att dagligen korsfästa vårt kött. Amen. Det är dött genom lagen. Och så säger han också. Arbeta på er frälsning. Arbeta på er frälsning. Amen. Så det är inte fel. Det är bara Jesus som frälser. Det är bara Jesus som gör oss rättfärdiggjorda. Men vi måste arbeta på vår frälsning. Amen. Halleluja, vi bara prisar och tackar dig Jesus. Jag bara tackar dig för att vi får vandra med dig som dina lärjungar. Och att vi kan hålla oss till ditt ord, hålla oss till buden och uppleva välsignelsen i när den heliga ande leder oss i din härlighet. När den heliga ande tar hand om oss, för att det är den heliga ande som ska verka igenom våra liv. Och att vi får använda inte buden till att slå varandra, utan vi får använda dem till att hjälpa oss själva att komma in i den helgelse och det liv som du önskar att ge oss på alla sätt och vis. Där vi kan få vinna segrar över våra egna tillkortakommande och våra egna kötsliga begär. När vi istället kan få leva i seger och uppleva din härlighet verka igenom våra liv, så att vi kan få lysa så som stjärnor i en mörk och fördärvad värld. I Jesu Kristi namn. Amen. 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 Halleluja. Och stort tack till alla som har följt med fram till nu. Och nu ska vi ha ett litet test. Och för er som följer med online så finns det en länk här under i beskrivningen. Du kan gå in på där du hittar frågorna och du kan svara på dem och skicka in. Det kommer också finnas en länk till en liten video där vi gör provet här. Amen. Det kan vara kul att vara med på också. Så för er som följer med online så säger jag tack för mig här och nu, och du går in på länken under här för resten.